didn't even get to bronze. Jag en gång till Akram Kung och jag är med i Jimmy Craft och Melon King. Säg hej bros. Fuck you Jimmy. Ja men jag menar inte säg hej bros men jag menar säg hej. Ni ska säga hej. Sepp. Sipuchuka. Har du diamond Oskar? Kom tillbaka. Vart är Sönder? Jag gömmer mig Jimmy. Jimmy, du vet bakom träden. Kom där bakåt. Du är död. Jimmy. Var är du någonstans? Du är inte bakom en träd. Jimmy. Fuck Oscar! Dog du? Du kommer slå sönder andra musser. Hjälp! Hjälp Jimmy! Spring Jimmy, spring! Nej. Nej Jimmy, vad fuck är ditt fucking problem? Hjälp mig! Vad fuck ska jag göra? Han fan springer iväg. Ja, du ska hjälpa mig. Du ska inte springa iväg från mig. Dog han? Nej, han Jimmy. Han lever. Ändå han kommer bli knullad snart. Förlåt. Är du vart nu? Bakom trädet, bakom trädet, bakom trädet. Ni kan ta honom. Jag hjälpte dem. Jimmy, jag hjälpte dem. Du måste säga tack till mig. Knulla honom. Ja, nu det är er tur. Döda honom. Döda honom. Han är där. Han är där. Hej Jimmy. Du kör. For fuck's sake. Va? Han kommer inte vinna. Jimmy kommer inte vinna. Om Jimmy vinner, vet du vad jag kommer att göra? Jag kommer inte snacka i 1 månad. Om du vinner. Nej. Trodde att jag orkar fucking snacka. Jag trodde att jag orkar att snacka inte en fucking månad. I en hel fucking månad.
Okej, en dag, 2 dagar. 2 dagar, okej? Deal. Okej, 2 dagar. Imorgon och överimorgon. Jag kommer inte snacka. Okej? Ja, om du vinner. Du kommer aldrig klara det. Kom igen, Jimmy. Visa att jag har fel. Gå till dem. Gå. Exakt. Jag kommer snacka då. Kill Jimmy Kraft. 10. Kill him. Kill him. Kill him. Fattar du Oskar vad jag skrev? Jag bara kill that fuckhead. Jimmy, du är körd. Du är körd. Jimmy, du är körd. Du kommer vara helt körd. Yes! Jag kommer att snacka i en fucking månad! Yes! Jag kommer att snacka i 2 dagar! Tack! Tack! Hur man skriver det? No problem. Livet luktar bra nu. Gud. Ja. Ja, jag ska leva. Ja, jag kommer fucking snacka. Jag kommer inte snacka i 2 dagar. Ja, men tack för guden att han hjälpte mig. Och han skickade en kille som är bra på PvP. Som har dödat dig. Tack guden. Alltså han dödade dig. Vem? Var är du, Jimmy? Jag kan inte se honom. Okej, fuck. Ska vi köra med honom, Oskar? Med Jimmy? Ja, han ska köra Team Fortress. Okej, vi gör honom på TF. Jag gör honom på